Tjenare, kära vakobbar, och välkommen till en ett avsnitt av Foodcraft här på min kanal. Ja, och i förra avsnittet så började vi hålla på lite med Refined Storage, men vi vart aldrig klara, så det här blir ungefär som del 2 utav Refined Storage, men ändå episod nummer 6, men det vill säga ungefär episod 5,5. Jag vet inte vad jag snackar om, men idag ska vi fortsätta med Refined Storage, eller vi ska bli klara med Refined Storage. Och det vi behöver då är massa såna här processorer och kretsar och molyoxer. Oh, vad är det där? Ja, det vet jag inte. Men vi ska göra först och främst en grid. Så då behöver vi såna här improved processors, och de har fixat 2 stycken av redan. Det är att man lägger guld i den här, och ja, det är en liten historia, ja. Och sen behöver vi destruction core. Så då behöver vi basic processors, och de ska jag faktiskt ha gjort. Basic processor, precis, där har vi basic processor. Men, ska vi se, vi ska göra en destruction core. Då behöver vi en quartz, och så behöver vi en glowstone här. Så nu har vi de två, och då kan vi göra, vi ska kunna göra den här nu, en grid. Trodde jag, vi behöver sån här quartz också. Quartz iron grejer. Vart vi nu har dem? Det var ju en annan historia. Där har vi dem. Så nu ska vi se. Vi ska göra en grid. Nej, machine casing först då. Nej, men herregud. Då måste vi göra mer sådana där. Jag kommer aldrig bli klar med det här. Så. Nu. Grid. Pop! Där har vi en grid. Men jag tycker den här griden är alldeles för tråkig, eftersom man bara kan bläddra runt i den. Du kan inte bygga i den. Så vi ska faktiskt utveckla den här till en crafting grid. Så då behöver man en advanced processor. Och då behöver man den där printed advanced processor som jag gjorde. Och för att få den så lägger man i diamond där. Så den är lite halvkrävande grej. Men den gör mycket om man vill göra det mycket bättre. Men vi ska göra en sån här external storage också. Så då behöver vi mera destruction cores. För det external storage gör är att vi kan använda lådor som utrymme. Det vill säga att vi kan använda jättelådan som utrymme. Så vi behöver inte ha massa hårddiskar. Utan det räcker med att vi har den där jättestora lådan. Det är bra. Då ska vi se. Vi ska ha lådor där, ja. Ja, men det är bra. Då slipper man liksom göra skitmånga hårddiskar. Vilket är en ganska pain in the ass process. Glas. Alltså, räcker det inte med helt vanligt glas? Måste man ha clear glass? Jag vet inte ens om man gör clear glass. Hur gör man det? Vänta, jag testar om det kommer vanligt glas. Det hade ju varit skönt. Det gör det. Det kommer helt vanligt glas. Ska vi ha en external storage? Och då behöver vi... Ja, men herregud, hur mycket sådär behöver vi? Nu ska vi se. Vad var det vi saknade? En improved. Men herregud. Så då behöver vi alltså mer guld. Alltså alla mina resurser bara. Bye bye. Uppgradera den här nu då. Så då behöver vi en crafting table. Så vi tar dig. Kan vi inte alls göra. För vi måste ha den där för att kunna bygga den. Så då får vi göra en helt ny. Det är inte så jävla krävande att göra workbench i och för sig. Men ja, ni förstår varför jag gör så. Nej, det gör ni inte. Så ska... De där grejerna i där då. Vi ska ju grid, advanced processor. Hopp! Nu arbetar den här. Vad bra! Nu kan jag försöka inte göra den där. External storage, eftersom att vi måste ha den där, men den är ju typ klar. Printed silikon har vi bra. Okej. Snart har vi den magnifika grejen klar. Lät nästan som att jag spelade där, men gjorde jag inte! Jag är helt oskyldig. Jag har inte gespat. Nu lugnar vi ner oss. Calm down. Så. Nu ska vi se. Man kan speeda upp den där också. Men då måste man göra sån här. Vart har vi dem? Range speed upgrade. Måste man göra sån här. Så då behöver man socker och upgrade. Och, ja. Det är en jobbig process. Det är en process som vi kan göra sen. Men jag orkar inte uppgradera någonting nu. Så där, nu har vi improved. Okej, då ska vi kunna göra en export. Trodde jag det inte det vi ska göra. Vi ska göra en... external storage. Pop! Där har vi den. Och så ska vi sätta den. Den ska kopplas in till controllern. Så vi sätter den där. Pop! Då är den inkopplad. Så nu ska vi se. Nu är stämningen olidlig. Nähä. Vad har jag gjort för fel nu?
Vad har jag gjort för fel nu? Nu är det säkert någon sån här jättesimpelt jag har gjort fel. Det kan vi ta bort. Det behöver vi inte just nu. Bort med dig. Why? Vi får gå runt. Vi får gå runt bara för att jag inte visar stund i min tinkersugn. Endast därför. Men det tar ju liksom inte så lång tid att bygga en liten väg här. Okej, okay, och här har vi det här då. External storage. Wait. Fracture destructor. Importer. Exporter. Pipe. Redstone. Eller wait a minute. Wait a minute. Nu är jag med på leken här. Nu vet jag exakt vad jag gjort för fel. Exakt. Den här coren, det är ju där man ska koppla på den. Men det spelar ingen roll vart jag sätter den här coren. Eller så länge jag inte tar bort någonting förutom coren, så tror jag inte saker ska försvinna. Om jag har tur. Det gjorde det. Fuck. Okej. Okay. Det var ju inte så jävla bra. Be right back. Yes, då var jag tillbaka igen. Och den där stora tabben vet jag inte vad den beror på. Man kanske ska hålla in någon knapp när man tar bort den. Men jag för mig att det är coren man ska ta bort. Men i alla fall, det är inget större problem nu. För jag lyckades lösa det. Och titta här. Titta här, vad skönt. Nu slipper jag sitta och leta. Så är det så att jag liksom behöver stone, ja då söker jag bara på det. Precis, jag behöver stone nu egentligen. För jag vill liksom ha lite finare struktur på allting. Så vi gör sådär. Alltså checka hur skönt det här är. Alltså det är så sjukt mycket skönt. Och strömmen räcker gott och väl. Det är bara den där som jag arbetar lite. Men vi ser ju. Kan bara ta ur kolen där nu. Hoppa i där. Ja, vi ser. Där och sen ja. Jo, men alltså det är mycket skönare att kopplat ett refined storage till den här jättestora lådan. Jag ska uppgradera den här till en 10x10 låda sen, men det är ingenting jag tänker göra idag. Utan det kommer bli, det är en kolossal låda om man säger så. Den heter ju Colossal Chest, så ja, det är en uberkolossal låda i så fall. Hur ser det ut med resurser? Vi kanske skulle behöva mina lite. Skulle jag tro. Jag vet inte varför jag har core uppe. Just det. Vi hittade en till sak när vi var nere i Nether som jag inte har sagt någonting om. Men titta här. Draconium ore. Eller Draconium dust. Så vi kommer typ kunna göra en OPG redan nu. Vi kommer kunna börja lite smått med den här OP-grejen. Det kommer inte alls det kunna göra, för man kommer behöva en crystal. Eller vad heter det? Kommer behöva döda en sån här. Jag glömmer bort vad de heter. Wither. Kommer behöva döda. Så vi kan ju inte börja än, men det hade ju varit nice att typ haft en Draconian pickaxe redan nu. Och what the fuck? Fusion crafting. Wow. They have made some big improvements. De har gjort en del stora uppgraderingar sen sist jag höll på med Draconium. Eller vänta du, vi kommer nog kunna. Det här bränner man ju. Du. Eller ni. Jag vet vad vi ska börja med i nästa avsnitt. Vi ska bli ding OP. I nästa avsnitt ska vi faktiskt börja med Draconium, tänkte jag nu. Jag har någorlunda mycket Draconium. Det kommer vara så att jag kommer vara tvungen att besöka Nether igen och skaffa lite mer Draconium. Men ja, vi har en idé. Vi har en grym idé. Ja, och för att det här avsnittet inte ska bli alldeles för kort så tänkte jag att vi skulle be oss ut lite naturen och försöka utforska och hitta resurser som vi kan behöva i vad fan, hej på dig Enderman. Jaha, fick vi en ny kompis eller Nether Zombie Pigman menar jag. Du kan få gå ut. Vill du gå ut? Nej. vi ska se här, det var någonting som jag letade efter här. Alltså, du distraherar mig, Zombie Pigman! Fan, nu glömde jag totalt bort vad vi håller på med. Kan börja med att göra om det där till strings, för det kommer vi behöva mycket utav. Du bara distraherar mig. Jag skulle ha min juice presser. Nej, men i det här packet så finns det kor som du kan mjölka.
så får du skitbra resurser. Du kan ha kor för typ allt. Så jag tänkte att vi skulle dra ut och försöka hitta några sådana där kor. Jag har ju min animal net som jag precis gjorde, och den är så att du kan liksom fånga in vilka djur som helst i ett nät. Skitbra. Men innan vi drar ut på det äventyret så ska jag hämta lite stue. Nu ser jag här en grej som jag absolut kan behöva om jag ska ut på det här magnifika äventyret. En grej som det kan bli väldigt jobbigt om jag inte har med mig. Slingshot. Den där, slime sling. Min, ja, min slangbella. Så att jag kan göra så här. Jag lämnar dörren öppen så att jag kan, så att Mr. Enderman kan lämna om han vill. Enderman, varför säger jag det för? Jag menar pigmen. Så att han kan lämna om han vill det. Hej på er. You look scary. Vadå då? Tycker du inte om vad jag har gjort med min frisyr eller? ska se, jag vill ha mer mat innan vi drar. Det är därför jag gick hit. More food to the people. Sådär, det räcker. De är så bra den här morotsjuicen. Vi tar med lite morots... Vi tar med lite morotsros på... juice på vårt äventyr. Men nu drar vi iväg. Jag försöker hitta kossor. Nu är det ju så att de finns inte riktigt vart som helst. Utan, eller de finns vart som helst. Det är det som är problemet. Man kan hitta en sån där ko vart som helst liksom. Vilket är lite äventyret. Så frågan är vart vi kan hitta en sån. Vi kanske hittar något annat roligt på det här äventyret. Kanske hittar en kaktus med tre ögon eller någonting. Kaktusar brukar inte ha ögon. Men ja, ni fattar. Vi kanske hittar något kul. jag tänkte att vi är där borta, har vi ett moln. Frågan är om det är utforskat. Skulle tro det. Jag tror till och med att jag själv som utforskat en gång i tiden. Och utforskat ganska många moln. Har jag gjort. Utforskat allt ifrån moln till moln. Ja. det var ju faktiskt ett djur där uppe, ett moln som jag 100% utforskat, eftersom jag satt ut träbitar där för att jag ska känna igen det. Där finns det workbench. Den är säkert min också. nej men det var ju ett pet vi skulle göra, som jag sa. Som kan vara bra om vi har med oss på det här äventyret. Så nu kommer jag att springa tillbaka igen. Så nu kommer ni säkert tro att jag bara fördriver tiden här. Bara för att det ska ta så lång tid som möjligt för mig att göra klart allt det här. Men så är det inte. Eller lite kanske. Eller ja, jag vet inte. Nu gör vi så här. Total fail. Vi kör en till. YOLO! Nästan. Det fanns någonting här uppe. Jag såg någonting här uppe. Kan jag få komma upp eller? Det var en blomma. Jag såg bara någonting blått som såg häftigt ut. Och det var blomma. Blomma. Okej, nu ska vi kunna ta oss ända hem. Så. Jajamensan. Eller nästintill. Nästintill hela vägen hem. Nej, men det vi ska göra. Ska ni få se här. Stänger dig. Vi ska göra. Varför lät min hov? Vi ska göra, om vi söker på pet. Så ska vi göra en sån här. För då kan vi teleportera oss hem och vi kan sätta homepoint och ja, diverse grejer. Men jag ska se om vi kan, ja precis. Vad äter den för någonting då? Ender nuggets. Har vi några ender nuggets? Vi har en, så den kan få mat en gång. Men hur sätter man home nu då? Sneak right click. Pop. Vad roligt, hörde ni ringklockan? That's some creepy ass shit. Nu ska jag se om jag kanske måste connecta min pickaxe igen. Det har jag inte provat. Ska se. Det måste vi göra. We need to connect it igen. Och det gör vi här bak. Kanske jag skulle gjort innan. Där core. Pop. Sådär. Jättebra. Men nu kan vi teleportera oss hem. Så nu blir det inte lika jobbigt om vi ska hem ifrån vårt äventyr när vi letar efter kossor. Så vi kör en chakablangare. Jag vet inte vad en chakablangare är, men det blir jättebra. nej, men jag känner faktiskt att vi har det här avsnittet. Ja. Det här avsnittet kallar vi för ett bajsavsnitt. Så vill ni gärna lämna en like för det här bajsavsnittet, så gör det. Lämna kanske 300 likes så blir jag skitglad. Även fast det var ett helt meningslöst avsnitt. Men tills nästa gång får ni sjukt jävla bra. Så hörs vi. Tack och hej. Ler på steg. Booyah.